Hej allihopa! Ja, jag tänkte börja göra en miniwebbserie på saker och ting som gör mig irriterad i vardagen och i livet och sådär. Och i första avsnittet, eller vad man kan säga, tänkte jag ta upp cykelstorlekar. Min nuvarande cykel har gått sönder, så då har man varit runt och letat liksom cykel i rätt storlek och sådär på alla cykelaffärer i stan. Och det är så att på grund av min motorik, jag har väldigt dålig motorik, så behöver jag en cykel med lågt insteg. Min nuvarande cykel är med lågt insteg och jag älskar den cykeln. Jag har cyklat i snart 12 år. Så då lät jag rot på här sagt var i cykelaffär, på Intersport och bla bla bla. Och det finns inte nästan ingen 26 tummare med lågt insteg. Alltså det existerar inte överhuvudtaget nästan. Och liksom så, jag känner mig, alltså det är så diskriminerande att det finns inte, att det från barn till, alltså för vi köpte en 24 tummare på Biltema, men det var som jag visste på förhand på tok för låg. Alltså det gick inte, jag såg helt, alltså nej. Så den lämnar vi tillbaka. Och då fortsätter vi leta så jäkla galningar liksom så här, men det existerar inte 26 tum med lågt insteg, utan 24, sen blir det 28 och då räknas det som dam, alltså som vuxenstorlek. Men det finns ingen 26-tummare nästan. Alltså 26-tum existerar inte. Alltså Biltema har EM, det att jag vill att cykeltillverkare ska börja tillverka även 26-tum. Alltså det är helt rabiat att det finns den storleken. Att inte de erbjuder det liksom, därför att från 24 till 28, det är ett jävligt stort steg liksom. Alltså det är ungefär för att det skulle finnas medium i storlek på linnen eller på tröjor och sådär. Alltså, och byxor. Alltså, då skulle det bli ett ramaskri utav var helvete. Men när det gäller cyklar så, då liksom, det är så att vi har accepterat att det liksom så, från 24 och sen vill hoppa upp direkt till 28 tum. Alltså det är för fan skrattretande att det ska vara så liksom, att bara för att man är kort. Jag är 175 cm sist jag var hos läkaren och kollade i alla fall. Och sådär. Och jag behöver en, som sagt, med en cykel med lågt insteg och att den ska vara 26 tum. Alltså 28 tum blir för högt för mig liksom, och det blir för ostadigt. Då ska det finnas, alltså jag blev så jävla förbannad. Liksom, så jag fick nog, som vi hade varit på XXL och pratade med en som jobbar där i cykelservicen, eller vad man kan säga, informationen. Och de hade inte, som jag ville vara säker kolla, de hade inte 26 tum, utan de hade 28, och så får det bli för stort. Så liksom, jag vill bara att det ska erbjudas även för oss som är korta. Så vi kan inte hjälpa att vi är korta personer, utan i sådana tillfällen så önskar jag att jag var typ 1,60. Liksom att
jag kunde cykla på en 28 tum, men nu är det inte så. Då ska det finnas 26 tum cyklar. Jag blir så jävla irriterad, alltså det finns inte. Alltså att det inte ska erbjudas den storleken. För det gjorde jag tidigare, då jag köpte min nuvarande cykel, den är 26 tum. Då fanns det för 11 år sedan. Men utvecklingen går bara liksom, blir bara sämre och sämre och sämre. Alltså, varför kan det finnas 26 tum? Alltså det är det jag inte förstår på något sätt, utan det är så att vi har accepterat att från 24 sen 28. Och att ingen har sagt ifrån. Alltså jag hade samma problem med min nuvarande cykel. Var redan för att jag tror att jag hittade den på Intersport. Liksom. Jag blev bara så jävla förbannad. Alltså. Varför ska det finnas rätt storlek? Varför var det kort att ha väldigt långt insteg? Alltså varför? Det är den frågan jag ställer mig. Och. Jag hoppas verkligen det blir en förändring, därför det måste bli en förändring, för att det går inte att ha det så här att det kan vara ett helvete och leta cykel varenda jävla gång bara för att jag behöver lite speciell cykel. Så cykeltillverkarna skärper er och börjar tillverka 26 tum cyklar och långt insteg. Ja, det var allt jag hade att säga i den här videon. Som sagt, det kommer komma fler videor med saker som irriterar mig. Så håll utkik efter det. Glöm inte att prenumerera, tumme upp. Och prenumerera på så ses vi i nästa video. Jag ska er. Mwah!